Okej. Några viktiga saker att tänka på då. Vart tror ni att kraften kommer ifrån när man skjuter? Tror ni det beror på att man har en bra klubba? Privat. Tror ni det är för att jag är stark? Det är jag också. Eller tror jag att jag har stora armar? Men vart tror ni att det kommer ifrån att jag skjuter hårt? Eller? Ja. Klubban. Styrkan. Ja, men det är delvis bra. Styrkan. Ja. Ja, inte så mycket handled, men det är bra. Men det är ju... Ja. Där. Bra. Där, höften och bålen är det man jobbar med. Så när jag sett när jag kommer och vågar så här, så springer jag så här. Och sen när jag skjuter så tar jag ett steg fram. Och så skjuter jag runt mitt egna ben. Och då använder man ju all kraft härifrån. Bålen och i höften liksom. Det är det första man ska lära sig hur man ska göra med tekniken. Så man ska komma med det här benet. Först. Det var stödig och skjuter upp. Många, i alla fall många tjejspelare som jag fick lära, de springer så här och skjuter. Stödig på fel ben. Och typ trillar när de skjuter. Det är som man lär tidigt att man inte gör. Så det ska ju se ut liksom... Nu tyckte man inte just där. Långsamt, jag gör väldigt långsamt. Så springer jag så här. Jag ställer ut benet. Och jag skjuter runt. Så kraften kommer härifrån. Där jag sitter, det justerar ju med mina armar liksom. Vart, och när jag släpper bollen och så. Vart jag vill sitta. Viktigt att man håller i hela tiden. Nu ser ju Martina skjuter. Han håller ju i bollen. Han tittar inte ens på bollen när han skjuter. Utan han håller emot med armar. Bägge sina armar framförallt. Det här är ju någonting som man måste träna på. Man kan ha det tidigt gott. Det är ju en massa. För Martin kan visa hur det går till, jag kan visa hur det går till. Men sen måste man träna för att bli bra på det. Och vissa av er kommer att hitta en teknik som gör att vi kommer skjuta bättre än vissa andra av er. Så är det också. Men det gäller att göra det så bra som möjligt för er som ni kan. Det finns ju många väldigt olika saker. Det finns olika spelstilar, olika positioner, olika klubbor som har liksom förankring i hur man ska göra och göra det lättare eller svårare på så sätt. Den egentligen viktigaste är att man skulle komma till, som jag var lite inne på, det är att ha blicken upp. Att man faktiskt kollar vart man ska skjuta. Det är ju A och O. Kolla om jag springer så här. Kan ni gärna vart som helst kolla. Kolla ner. Direkt när jag kollar upp så kan ni komma, kan Alex komma och prata med mig så jag ligger liksom och gråter där istället. För att jag inte kollar upp och ser att han kommer. Så det är ju kanske den allra viktigaste grejen att lära sig. Alla kommer inte skjuta 190 km i timmen som jag gör. Men ni kanske skjuter minst lika bra dragskott. Ni kanske sitter mycket bättre än jag gör. För att ni är bra på att hålla upp blicken. Så det är det viktigaste ni ska träna på. Att ni ska känna er mycket bra att kolla på bollen så mycket. Utan faktiskt kunna kolla upp. Se vart målvakten sitter. Se vart era medspelare är liksom. Sitter det tre gubbar i täck så kanske det är bättre att få fast till någon som är bättre läge. Det ska vi göra på jättemycket, tycker jag. I alla övningar ni gör. Det behöver inte vara en... Kan vara liksom, ni har 10 bollar och ni står liksom... Nu har jag bollen här, nu kollar jag upp. Det är sjukt. Thank you.
det är nog en allra viktigaste grej. Vi är riktigt, riktigt bra på att skjuta dragskott.